Ja. Hoho, ja, skulle man kunna säga. Tiderna förändras, tekniken förändras. För bara kanske 2-3 år sedan så spelade jag in låtar till mina elever på CD-skiva. Numera är det, ja, det är till och med, ja, det är sällsynt att en elev har tillgång till en CD-spelare. Allt går via telefon och dator. Och då är det väl tur att jag har köpt mig en sån här modern telefon. Då. Jag har gjort ett tekniksprång på cirka 15 år. Jag är en sån som använder saker så länge de fungerar. Och det är väl lite dumt egentligen. Men nu ska jag testa det här. Och det här är mest till för mina elever. Jag kommer alltså att spela in låtar. Och är det någon annan som vill titta så är ni välkomna. Men mest för mina elever. Och till mina elever nu då, så då vill jag att ni lyssnar på låten väldigt många gånger. För att det är så här då att när man ska lära sig en ny låt så kan man inte spela med datorn. Man hinner inte. Det blir bara stress. Lyssna många gånger ända tills ni har låten i huvudet. Tills ni, utan att ni kanske tänker på det, börjar små vissla eller små nynna på låten. Liksom. Ja just det, det är den nya låten jag ska lära mig. Då kan det vara dags att plocka upp telefonen. Och då kan ni lyssna en gång liksom på det jag spelar. Och sen kan ni stänga av och så bara spela. Det är bara att flytta det härifrån till dit. Och upplägget som jag har tänkt är då att jag spelar låten i liksom min dagens version. Som det, som jag känner för just nu. Eller om en stund. Sen försöker jag spela den sakta. Med samma drillar och mentaliteter som jag gör då. Och sen jättesakta med bara meloditoner. Och sen i tempo. Ja. Då har jag väl fått med det viktigaste, tror jag. Dagens låt då blir en polska ifrån Solvabo. Som är en liten, ursäkta, men en ganska stor by utanför Säter i södra Dalarna. Och den är efter en spelman som kallades för Näktergal. Han hade säkert ett riktigt namn också, men jag kommer inte ihåg, det var någonting med Ersson tror jag. Men skitsamma. Näktergal. Amol. Den går i A-moll. Den går i ren A-moll. Alltså samma toner som C-dur. Och den går så här.